God morgon internet, jag har hittat en magisk bakgård här i Göteborg, men risken är att det väsnas lite grann och vi får se om vi överlever. Vi ska i alla fall prata om Google idag. Två otroligt spännande saker som Google har lanserat bara de senaste dagarna här nu. Den första heter Talk to Books och den andra heter Open Heritage. Om vi börjar med Talk to Books. Så ni vet, Google har ju en vision om att scanna in all världens böcker. Det är ju lite bökigt, för det finns ju någonting som heter upphovsrätt som kommer i vägen. Men de har fått in massor med böcker i alla fall i det här systemet. Och nu har man lagt en AI ovanpå. En AI som man har tränat med 1 miljard vanliga meningar, frågor och svar. Och sen så tittar den in i 100 000 böcker och letar efter svaren där. Så att du ställer alltså frågor på helt naturligt språk. Typ så här, what's the value of free press? Eller who's the best drummer in the world? Och så bearbetar den här frågan blixtsnabbt naturligtvis eftersom det är Google. Och så letar den igenom böckerna och så ger den dig någon slags sammanfattande, kompakta svar med referenser tillbaka till böckerna. Och så det är som en slags, vanlig Google, men med en helt annan kontext. Och ni måste testa den för att uppleva den. Det här är superfräckt och ger helt fantastiska idéer om var man kan ta vägen med natural language search, skulle jag säga. Och stora datamängder. Och det andra projektet är någonting som heter då Open Heritage. Där har alltså Google har ju en grej som heter Google Arts and Culture som har varit igång ett par år nu, som är en slags goodwill, en non-profit del inom Google som har ju uppgift att försöka samla på sig och bevara så mycket som möjligt av det mänskliga kulturarvet på olika sätt. Och en del nu då är man har fokuserat på det fysiska kulturarvet, alltså på fantastiska byggnadsverk och världens underverk kan vi väl kalla det. Och då har man teamat ihop med ett företag som heter, en non-profit-organisation, förlåt, som heter SciArc. Och de jobbar med 3D-laserskanning, så att du 3D-laserskannrar alltså de här byggnadsverken och de här minnesplatserna och så bearbetar du det med data och du får en sån otrolig upplösning och du får en sån otrolig detaljrikedom i det här som inte bara handlar om liksom former utan hela vägen ner på strukturen. Alltså man pratar om millimeterupplösning i det här systemet. Och vad man sen gör då, det är ju att man naturligtvis skapar modeller av det här och man kan tomta runt i dem och återuppleva dem. Men det är till och med så att det är så hög kvalitet på det här så att man kan alltså återskapa, återbygga i de fall där de fysiska verken blir skadade på olika sätt. Helt magiskt det här. Och som en god vän till mig, som en verklig smartskall och god vän som jobbar i den svenska kulturarvssektorn, säger att den här sortens initiativ som Open Heritage här nu, det finns ju och har funnits på andra håll också. Men när Google gör det så gör de det i en skala som är helt makalös och med en attityd av öppenhet och ska man säga, generositet som är, ja, magisk. Men nu vet jag inte om vi väntar lite grann här, ska han bara rulla färdigt. Så där, ja. Och det är ju samma sak med Talk to Books. Alltså när man har de här datamängderna, man har den här kapaciteten att utveckla den här AI-motorn, så gör man det och bjuckar på det. Och det är klart att det kanske åtminstone i Talk to Books i bakplanet här finns en idé om hur den insamlade datan kan hjälpa till och höja kvaliteten på andra tjänster. Ja, ni vet, Google är ju, data är ju deras drivkraft. Men i fallet med Open Heritage så får vi nog faktiskt konstatera att det här handlar bara om en vilja att göra gott. Och det är det jag tycker vi är rent generellt i den publika debatten. Vi är jäkligt dåliga på att hålla de två tankarna i huvudet samtidigt. Att man kan vilja tjäna pengar och driva ett företag som bygger upp resurser och är trogna mot sina aktieägare och så vidare. Men också samtidigt göra gott. Ni måste gå in och titta på Open Heritage och Talk to Books. Det är bara att googla på de två fraserna så hittar ni rakt in här. Framförallt, alltså Open Heritage är magnifikt i sin skala och i sin betydelse historiskt. Men Talk to Books, det får min hjärna att explodera lite grann för det är så jäkla läckert. In och kika. Det här var en sak idag, producerat av mig Joakim Jardenberg med benäget bistånd av Bredband 2, internetoperatören som gärna lyssnar när andra snackar. På ett bra sätt då. Hjälper till att sprida det här budskapet.
Det textas översätts av Contentor som är en byrå som arbetar med modern marknadsföring, redaktionella texter på nätet och just översättningar. Och de ser alltså till att vi fram emot lunchtid har En sak idag textat på både svenska och engelska. Det är också lite magnifikt och lite magiskt. Ni hittar det här då på YouTube och på Facebook och LinkedIn och naturligtvis som podd. Så häng på så ses vi imorgon igen då, förhoppningsvis för fler goda nyheter.